Så, jag ska ange ekvationen för den andra linjen i koordinatsystemet. Den här linjen, y är lika med x plus 4. Det är ju den här linjen, så den linjen är ju redan bestämd. Så den linje som jag ska bestämma, det är den här som jag markerar med rött. här. Och Om det är en, en rät linje här så går den att skriva på formen y är lika med Kx plus m sådär. m-värdet är skärningen med y-axeln och här så ser jag att skärningen med y-axeln är vid 1 så jag ser att m är lika med 1 här och k-värdet, som är lutningen är ju detsamma som förändringen i y-värde dividerat med förändringen i x-värde. Och då ser jag att om jag börjar i en lämplig punkt, till exempel i den här punkten. Jag ska ta och byta penna bara i den där punkten. Och så förflyttar jag mig ett steg ditåt. Så har ju x-värdet ökat från 1 till 2. Så förändringen i x är lika med 1. Och då ser jag att y-värdet, delta y. Har ökat därifrån till dit. Det har ökat med 2. Så k-värdet här då är förändringen i y som är 2 delat med förändringen i x som är 1. Och 2 delat med 1 är 2. Så den här rätta linjen då kan jag skriva här på svar. Då blir det y är lika med 2x plus 1.